Nu kommer vi till ett nytt avsnitt i serien om sjukvård för äventyrsåkning. Och i det här avsnittet så kommer vi in på hur man behandlar små sår. Det vill säga traditionell normal första hjälpen. Så allting är ju inte katastrofblödningar med tourniqueter, dowellindor och tamponering och sånt. Så det lägger vi åt sidan nu. Utan nu fokuserar vi på de små, lite mindre, enkla skador som man lätt kan drabbas av. Både i samband med körningen kanske, det vill säga ordnandet av lägerplats på kvällen, göra upp eld, laga mat och allting annat som gör att man lätt kan få små, kanske till en början obetydliga sår, men som vi ändå behöver fixa till för att inte behöva ställa in resan eller turen som vi är ute på då. Och behöva vända hem igen och söka vård för den här lilla skadan då. Så som åkare så är man ju såklart väldigt betjänt av att kunna hantera den här problematiken också. Utöver själva traumadelen med tourniqueter och allting sånt. Så att ha lite grann utrustning och kunskap i hur man använder den för att lösa de här småskadorna är ju guld värt när man är ute då. Så man som sagt slipper ställa in sin resa som man är precis har kommit iväg på då. Så det vi framförallt ska titta på i den här videon är mindre blödningar, skärsår, sticksår som exempel. Och vad man bör göra för att fixa till dem då. Och för att hålla det enkelt så kan vi utgå ifrån tre stycken olika principer. Egentligen fyra principer, men vi säger tre för att det låter bättre. Där den första då såklart är att stoppa blödningen. Nummer ett, stoppa blödningen. Princip nummer två är att tvätta rent såret. Och princip nummer tre är att skydda såret från smuts i ett senare skede då. Så stoppa blödning, tvätta rent, skydda från smuts. Och den fjärde parentesprincipen blir då att kontrollera åtgärderna man har gjort efteråt eller löpande fram till såklart att såret är läkt. Så att det inte blir infekterat eller varbildning och svullnader och annat då som kan skapa inflammation och göra att man måste söka läkarvård för att få antibiotika till exempel. Så det vill vi ju såklart undvika. Så vi ska gå in på de här principerna lite djupare och titta samtidigt på vilken typ av utrustning som man med fördel kan använda för att just stoppa blödningen, tvätta rent och skydda. Så om vi går rakt in på stoppa blödningen så beror det ju till stor del på vilken typ av sår det är, hur stor och ymnig blödningen är. Nu släpper vi ju som sagt de stora kraftiga artärblödningarna som man kan åtgärda med tourniqueter, dowellindor och via tamponering och så vidare. Utan nu är det ju de mindre venösa blödningarna som kanske sitter i en fingertopp, ett litet skärsår eller ett sticksår av någon typ som inte kräver lika drastiska åtgärder då som ett avståndande förband de facto är. Så för att stoppa blödningen så har vi ju kanske en mängd olika alternativ här. Och det jag har framför mig på bordet här nu är dels vanliga traditionella plåster. Som ju funkar mot mindre skärsår och liknande. Plåster i olika storlekar. Värt att ha med. Vi har också ett litet mindre första förband. Inte alls ett så stort första förband som jag har i mitt traumakit. Utan en mindre första förband med en binda här då. Så man kan lägga om ett lite större sår som fortfarande inte är en artärblödning såklart. Vi har också en gasbinda, steriliserat, förpackat. Och lite mindre typer av sårtvätt och framförallt torkdukar då för att torka torrt runt såret. Torka bort blod runt såret. Så det är det jag har här egentligen för att stoppa blödningar initialt. Och det man kan göra för att stoppa en lite ymningare blödning. Principen om tryck gäller ju här precis på samma sätt som när det gäller en artärblödning. Skillnaden är ju då att jag behöver ha ett högre tryck för att stoppa den kraftiga blödningen. Kontra ett kanske lite lätt tryck med tummen mot pekfingret. Om det är pekfingret jag har fått ett lite skärsår i. Så känner ju alla till att det är bara att klämma åt här en liten stund så kommer ju blodet koagulera och blödningen kommer avstanna. Men är det en lite kraftigare blödning så kanske jag vill ta den här typen av mindre första förband eller gasväv, gasbinda. Och helt enkelt öppna den här, pressa den mot blödningskällan med tillräckligt högt tryck utan att på något sätt stasa av då. Tills blödningen helt enkelt har upphört. Därefter får jag ju se till att tvätta rent och lägga om såret så att det inte fortsätter blöda då. Eller blir infekterat. Men det kommer till. Och därefter, enligt princip nummer två, tvätta rent, så vill jag också kunna tvätta rent runt såret, se till att det inte har kommit in smuts och annat bös då som kan ställa till det ett senare skede som gör att jag kanske måste uppsöka läkarvård för att få antibiotika då. Så någon typ av sårtvätt. Jag har
två små flaskor med spolvätska här då. Inte spolavätska till bilen, om det är nu det man tänker sig, utan natriumklorid, koksaltlösning. Som är sterilt och som gör att jag kan tvätta rent och spola rent om det är ett kraftigt nedsmutsat sår då. Är det lite djupare sår så kanske jag faktiskt måste skilja på sårkanterna lite grann för att få ut all eventuellt smuts då. Och jag har också sterila sårtvättdukar då, en våtservett som gör att jag också kan tvätta rent smutsen runt omkring såret. Vilket ju kan krypa in och även det då skapa grogrund för infektioner då i ett senare skede. Så det är primärt de här verktygen jag har för att göra rent. Natriumklorid och sårtvättservetter. Utöver det kan jag såklart även också använda de här torkdukarna för att torka torrt runt såret. Och det kan jag göra efter jag har tvättat rent. Även om jag kanske allra helst vill se till att låta det lufttorka när jag har tvättat rent runt omkring och spolat rent så här. Så allra helst, har du ett smutsigt sår som du har tvättat rent eller spolat rent, så sträva efter att låta det lufttorka. Men om det inte går av olika skäl så kan man använda en steril sådan här torkduk då, eller kompress eller liknande som är sterilt förpackat så att vi inte smutsar ner såret på nytt då. Så torka rent, låt det lufttorka allra helst, eller använd en steril färdig torklapp då. Sedan kommer vi till den tredje principen som ju är att skydda från smuts. Och det är ju ganska enkelt, beroende på återigen sårets storlek och omfattning så kan jag använda allt ifrån små enkla vanliga plåster till de lite större plåsterna till att använda någon typ av första förband eller gasbinda då, som jag lindar runt såret. För att då skydda det från smuts och såklart undvika att det börjar blöda igen här. När det kommer till skärsår av olika slag, där det är kanske två öppna sårkanter som har gått isär lite grann. Så för att inte behöva åka in och sy omedelbart, om det såklart inte är ett så pass stort sår att det måste sys, att man bedömer att man måste åka in och få det här åtgärdat med hjälp av sutur, så kan man använda suturtejp. Den här typen av små strips så här, som heter ergo strips. Kan man använda för att tejpa ihop sårkanterna och på så sätt hålla ihop såret då. Och på så sätt både undvika att det kommer in smuts men samtidigt att det läker sig själv genom att de öppna sårkanterna pressas ihop då. Så det är ett bra sätt om såret inte är för stort som gör att det måste sys omedelbart, utan att man kan tejpa ihop det med de här stripsen, vilket är väldigt bra och enkelt. Och om vi återkommer till att skydda från smuts så är det ju såklart viktigt att hålla hygienen i hela vårdkedjan här från första början, eller framförallt från det att man börjar tvätta rent. Så ett par nitrilhandskar eller latexhandskar är givna i det här sammanhanget, så de bör alltid följa med. Både i traumakittet enligt min mening och i det lilla första hjälpenkittet som jag också har med mig då för de lite mindre akuta skadorna. Så plasthandskar både för att skydda dig själv mot eventuell blodsmitta om du hjälper någon annan. Men också för att såklart skydda såret från nedsmutsning. Och det behöver ju knappast nämnas, men om man är och tar i andra föremål som är smutsiga och orena på något sätt med de här handskarna, så bör man ju såklart byta till ett rent par innan man går på att börja vårda skadan på nytt då. Så man är vaksam på vad man tar i när man använder de här, så man inte kontaminerar såret på det viset. Så det är viktigt. Handskar. Återigen, för att hålla rent eller ta bort smuts så har vi pincett. En väldigt värdefull och viktig pryl att ha med i sitt första hjälpenkit för att kunna ta bort både små flisor men också pilla bort smuts eller grus eller vad det nu kan vara som har fastnat i ett öppet skrapsår eller någon typ av annat sår såklart. Så en pincett av bra kvalitet. Jag brukar undvika de pincetterna som normalt sett följer med ett färdigt första hjälpenkit som man köper, utan jag skaffar oftast en i metall som den här som är betydligt mer effektiv och går att finlira med på ett mycket bättre sätt. Så den är viktig. Sedan om vi återkommer till princip nummer tre då, att skydda såret, så är såklart tejp av olika slag väsentligt då för att hålla förband på plats om det är lite större sår, hålla gasväv på plats. Jag kan ju sätta en gasväv och bara tejpa runt för att se till att såret hålls skyddat. Så någon typ av kirurgtejp eller liknande, sjukvårdstejp. Och kopplat till tejpen men också andra saker så har jag också en liten minisax. Och detta är den typen som ofta följer med i de lite mindre sjukvårdskitten.
Så jag behöver inte ha min större traumavårdssax i ett sånt här kit tycker jag. Utan den här duger alldeles utmärkt för att klippa av en tejpremsa eller klippa upp en mindre del av kläder runt ett litet sår eller något sånt där. Så jag behöver inte ha en stor sjukvårdssax i mitt lilla första hjälpen-kit i min mening då, utan en sån här liten som följer med duger alldeles fullgott till den här typen av uppgifter då. Och om vi då kommer till den fjärde principen som man inte riktigt tog med bland de tre första här, utan det var ju kontrollera, och det är någonting som man vill göra löpande fram tills att såret är helt läkt. Det vill säga kontrollera att det inte har tillfört smuts eller att såret framförallt inte är svullet eller börjar bli rött, rodnat eller illaluktande och att det börjar vara. För alla de är ju tecken på infektion och är ju något då som jag kommer behöva läkarvård för. Så kontrollera såret med jämna mellanrum, se till att byta till fräscha förband eller plåster om det har blött igenom eller om det har blivit smutsigt. Det är också väldigt viktigt för att skydda såret under läkeprocessen. Så håll det rent och fräscht, byt förband ofta. Men om det då skulle vara så att jag ser de här tecknen på infektion, rodnad, svullnad, det börjar lukta lite illa och varar kanske. Så det jag bör göra då, det är att 2-3 gånger per dag tvätta rent såret, låta det lufttorka och sedan lägga om med ett nytt fräscht förband. Och repetera det här som sagt 2-3 gånger per dag tills antingen såret läker av sig själv eller att det skulle förvärras, vilket är viktigt att vara vaksam på, för då kommer jag behöva uppsöka läkarvård för att få behandla såret på det viset. Och det gäller i synnerhet om du själv eller personen då som det gäller har fått feber också samtidigt. Så om såret blir rodnat, svullet, börjar lukta illa och varar och att personen får feber, då är det absolut dags att uppsöka läkarvård, speciellt om det här inte har gått över på 2-3 dagar. Men om man från början ser till att vara noga i alla de här stegen och momenten, hålla hygienen framförallt och se till att såret inte blir kontaminerat med bakterier och skräp, så bör man i alla fall ha skapat goda förutsättningar för att såret kommer läka av sig själv och att man inte kommer behöva uppsöka sjukvård då. Så är man noggrann och har packat med sig lite grann av de här prylarna och vet när och hur de ska användas, så har man kommit väldigt långt i sina förberedelser för att lösa de mindre akuta såren, men som ändå kan bli till stora problem då i ett senare skede om man inte tar hand om dem på ett adekvat sätt då innan. Så det är en viktig del. Så som sagt, allt är inte trauma, akuta, stora katastrofblödningar och andra läskiga skador, utan små sår kan också innebära stora problem då som sagt. Så ha beredskap på båda delarna är mitt budskap här, men se till också att skilja på de två så att man inte blandar ihop de här grejerna, för det är ju viktigt att när man kommer till de akuta skadorna som också ofta innebär stressade situationer och allvarliga situationer där jag måste agera snabbt och korrekt, så vill jag inte behöva ha alla de här sakerna att sortera igenom när jag kommer till den typen av olycka. Så då håller jag det enkelt och har mitt traumakit som jag bär på kroppen, har konstant lätt tillgång till och snabbt kan ta fram då och börja vårda med. Och då vill jag inte ha de här sakerna som blir i vägen, som inte kommer göra mig någon nytta i det skedet ändå. Utan det kan absolut ligga packat på motorcykeln, i en tankväska, i en packväska eller i en ryggsäck eller hur man nu väljer att bära med sig det. Men det bör absolut vara med, speciellt när det kommer till de lite längre campingturerna där man kanske övernattar ett par eller flera nätter i rad. Och i synnerhet då när man är ute kanske ännu mer ociviliserade sammanhang eller miljöer där man har långt till sjukvård och kanske faktiskt inte kan avbryta sin tur för att uppsöka ett sjukhus eller en vårdcentral. Så då blir det ju ännu viktigt att kunna ta hand om de här små skadorna på egen hand, och i de sammanhangen så kommer det såklart tillkomma en mängd olika prylar i det här första hjälpen-kittet utöver det jag har framför mig här. Kanske framförallt fler olika typer av mediciner. Det jag har med i medicinväg här är bara en karta Alvedon för att lindra smärta och huvudvärk och annat. Är man ute i obygden under lång tid så kommer jag såklart vilja ha andra typer av mediciner med mig för att kunna lindra andra tillstånd då som jag kan drabbas av. Det jag heller inte har visat innan, det är olika typer av brännskadeförband som absolut kan vara en vinst att ha med, speciellt om man utsätter sig själv för heta temperaturer. Och det gör vi ofta när vi kanske lagar mat på den öppna elden eller på stormköket. Så att kunna hantera någon typ av brännskador är också värt.
Ja, och det var det jag ville gå igenom inom ramen för det mindre första hjälpen-kittet som vi särskiljer från traumavårdskittet med traumavårdsutrustningen. Så separera de två. Så ha gärna den här typen av grejer med, speciellt för de lite längre turerna, eller i alla fall när det är 2 dagars turer eller mer då. Men det kan som sagt med fördel packas ner på motorcykeln i en packväska eller i någon form. Medan traumavårdskittet bärs absolut allra helst på kroppen, så lätt och snabbt tillgängligt som möjligt. Och som ett sidospår, om jag inte vill bära hela mitt traumavårdskit på kroppen, i alla fall inte tills min egna motor trauma kit är färdigt, för då kommer det vara ett smidigt och enkelt sätt att bära med sig det på. Men som sagt, bär i alla fall 1-2 tourniqueter någonstans på kroppen nedstoppat i en benficka eller i en bröstficka eller någonting i MC-stället då, som man har åtminstone snabb åtkomst till 1-2 tourniqueter. Det är mitt budskap här då. Så traumavårdskittet för sig, första hjälpen-kittet för sig, men ha med de här grejerna för att kunna dels då stoppa blödning, se till att tvätta rent och se till att skydda såret från att bli nedsmutsat fram tills dess att det är läkt. Och var också vaksam på hur såret läker. Om det skulle visa tecken på att bli infekterat, så åtgärda utifrån det. Det vill säga tvätta rent, låt lufttorka och lägga om ett nytt fräschförband då, 2-3 gånger per dag. Så utrustning för de här 3 eller 4 principerna, om man så vill då, tillsammans med traumavårdsutrustningen. Och givetvis anpassa mängden och typen av utrustning för vilken typ av åkning man oftast gör. Eller vilken typ av resor man oftast gör. Så är man iväg och reser långväga, kanske ut i hela världen. Och framförallt i mindre utvecklade länder där avstånden är långa. Och tiderna till att nå kvalificerad sjukvård, om det finns kvalificerad sjukvård, är ännu längre ofta. Så är det ju såklart ännu viktigare att ha ett omfattande första hjälpen-kit för de flesta typer av skador som man kan tänkas drabbas av med sig då. Så fundera lite grann på vilken typ av körning du vanligtvis gör och se över ditt första hjälpen-kit så att man har med sig utrustning för de här principerna som har gått igenom. Så gör det i alla fall enligt min mening åkningen både behagligare och tryggare, för att jag vet att jag kan hantera de vanligaste typerna av skadorna som kan tänkas uppkomma då. Så det är en värdefull grej att ha i åtanke. Och med det sagt, kommentera hemskt gärna på om det är någonting du tycker att jag har missat eller undrar varför jag inte har med just den saken. Eller om det är någonting som du ser som absolut självklart att ha med i sitt första hjälpen-kit som jag inte har framför mig här då. Och som alltid, lägg gärna en prenumeration om du inte redan gör det och dela hemskt gärna videon till någon annan som du tror kan ha nytta av den. Så säger jag på återseende i nästa video här. Tack så länge, hejdå!